Vad gör du egentligen, Tommy? Jag har försökt låna böcker på internet. Det ser inte ut att gå något bra för dig. Nej, skulle du kunna hjälpa mig lite grann? Ja, men det kan jag göra. Börja med att skriva in www.minabibliotek.se i webbläsaren. För att logga in på hemsidan så klickar du på Logga in högst upp i högra hörnet. Skriv in siffrorna som står på ditt bibliotekskort eller skriv in ditt personnummer. Alltså först året du är född, sen månaden och sen dagen som du fyller år. Och dina fyra sista siffror. Och sen din fyrsiffriga kod som du har fått av oss på biblioteket. Tryck på Logga in. Så, nu är du inne. Superbra. Om du trycker på fliken Mina sidor, då kommer det upp flera alternativ. Om du trycker på Låna kan du se vilka böcker du har lånat, när de ska lämnas tillbaka och även låna om böcker. Under Reservationer kan du se böcker du reserverat, alltså står i kö på, eller beställt hem från ett annat bibliotek. Mina bibliotek ingår i Umeåregionen, där det är samarbete mellan flera olika kommuner och innebär att du som låntagare kan låna och lämna böcker från det bibliotek som ingår i samarbetet. Mina bibliotek är en jättebra webbsida och det går lika bra att gå in på den via mobilen. Kom ihåg bara, lär er ert personnummer, hör av er till oss om ni tappat koden, ät era grönsaker och håll er i skinnet så ses vi på biblioteket. Hej då!